matcha med fler. När du väljer dina bilder så är det viktigt att tänka på att du är glad, att det är ljust och storleken på bilderna. Den här bilden är för stor för Tinder och vi behöver klippa ner bilden så att ansiktet blir tydligt. Vi får en positivare känsla av bilder som visar ansikten. Det går också att lägga till text som beskriver din personlighet då väldigt få läser beskrivningen. Eller varför inte en swipe-pil? Med text och bilder så kan du bygga en story som gör det lättare för läsaren att lära känna dig. Den här profilen har testats på Tinder och den gav positivt resultat. Så om du vill få fler matchningar på Tinder så ska du använda glada, ljusa och stora bilder som berättar mer om din personlighet. Så vad väntar du på?